Kolla! Alltså, vi har en massa formar i kiosken. Och ibland kan det vara så här. Det kan vara lite svårt, om du ser den här på en bild. Det kan vara lite svårt att liksom visualisera dig. Vad är det som kommer ur den här formen? Så idag så tänkte vi tänkte hälla en sån här form så att ni även får se betet. Så ni ser liksom, vad är det jag kan göra med den här formen. Den här rackaren heter Porefish. Och om ni kollar här i så är det liksom, det är lite fjäll här. Och det är 2 rätt sköna bukfener här. Och jag fick en vision. När vi ändå skulle passa på att gjuta lite så kom jag på att jag vill ha de här fenorna röda. Lite rött på buken. Lite rött i botten på padden. Och sen vill jag ha en så här oljigt vit bas på kroppen typ. Så vi har på gammalt klassiskt laga mat-tv-manér förberett lite här. Jag har värmt upp en skön röd blandning med lite slattar, lite glitter och lite allt möjligt sådär. Så vi börjar här nu. Sätta liksom grunden. Vi tippar i lite här bak. Och sen så bara går vi fram lite här då. Och bara ger den här buken lite rött så här. Så vill vi att det ska orka ner i fenorna här ordentligt. Där, jag tror inte jag vill ha mer där faktiskt. Vi låter den där bara små sätta sig lite. Det är lite ljummen. Och sen har vi förberett lite krämig vit skulle jag säga. Men bara lite, jag tog lite vitt shimmer i den här. Hade vi något mer? En skitig kniv också, bara för att ge den lite så här street smartness liksom. Vi puffar på den där en liten värmare. Defrost. Ja! Har vi satt den på det? Ja, kolla, defrost är ju uppåt. Bara mest för att vi vill att den ska vara varmare än vad den här första lilla hällningen är. För det är viktigt när man laminerar att... Det viktiga när man laminerar är att de sitter ihop tycker jag. Ja. Och det man kan göra då är att se till att hällning 2 är varmare än hällning 1. Och sen så kan man elda på hällning 1 lite grann så att den blir lite klibbig liksom. Vi kör, ni får se. Alternativt om man vill att det ska blanda ihop sig lite. Ja, då kan man ju värma 2 ungefär samtidigt. Så att du häller den första, väntar bara några sekunder och sen häller den andra så blir den liten så här, då binder de samman lite mer liksom. Helt klart den här varianten. De gillar skarpa linjer. Ja. De vill veta vad som gäller liksom. Ja, men vi kan väl gå på och hälla här nu tycker jag. Men vi ser det, den är fortfarande lite klibbig. Så vi bara ge den en liten sån där. En liten kyss av eld. Hur länge har du hållit på med betesbyggare? Inte länge alls. Alltså jag är väl en betesbyggare i teorin skulle jag säga. Men inte i praktiken. Utan det här är liksom labbning. Men jag tycker att ni ska få se det här betet som blir liksom. För de är med coola de här betena. Det är ju en ganska köttig kropp liksom. Jag såg nu att vi kommer nog få en liten schysst så här blandning här faktiskt. Vi ska ha den här ytspänd här. Så, vi bara gör så här. Akta kameran. Vi gasar av den lite. Luften vill ju kämpa sig uppåt. Vi jobbar på med lite värme där så hjälper vi luften att hitta ut ur plastisolen liksom. Bubblorna menar du? Vad säger jag då? Bubblorna menar du? Ja, luftbubblorna. Ja. Det ska vara sån. Men är det såna färdiga eller? Ja men precis. Alltså så här blir de ju va. Så här ser liksom Porefish ut. Fast du får tänka bort den här askonstiga gemet. Det här betet var faktiskt med på Sportfiskemässan 2005 blir det. Jaha. Ja, så hängde den så man just skulle kunna se. Vad är det för form? Vad är det i liksom? De blir coola alltså. Du kan väl låta de här bara kameran glida över här. Vi får se vad det blir för skapelser vi gör. Och sen ska vi se om min vision, om den blir som jag hade tänkt mig. Men ska vi bakom 10 minuter då? Ja men vi gör det. Den är ganska grov i kroppen som sagt. Så att den behöver stå ett tag. Vi tar en Yatzy. Ja, hänger du med? Nej, jag står här och väntar till. Nej! Okej, då ska vi ta ut den här rackaren ur formen då.
Och vi bara passar på att pluppa ner den här i lite kallvatten så får den ligga och gossa till sig när vi kollar ordentligt på den. Nu får den ligga här och stelna till lite så att vi inte förstör formen när vi pillar på den, för den är fortfarande rätt varm i mitten. Han får ligga där och mysa lite, så kommer vi tillbaka sen och så kikar vi på hur Porefish ser ut när den är färdig ur form. All right då. Då tar vi fram den här lilla polan här tycker jag. Kolla! Det här är alltså en Porefish. Ser ni? Den har lite fina såna här bukfenor. Den har en stor rund paddel som får hela betet och bara vända fram så här. Den simmar jättefint i vattnet. Jag ska vara helt ärlig, jag hade tänkt mig en lite mer transparent överkropp här. Men det viktigaste tyckte jag, det var att ni skulle få se. När man köper en Porefish-form så är det alltså de här betena man gör sen. Jag tycker vi gör så här. Om ni kommenterar här under. Kommentera hur lång är den här rackaren. Så väljer vi ut en vinnare där. Vi skickar det här betet till dig. Sen vill vi ha en bild på en gädda på det här. Kan vi göra så? Skriv en liten kommentar under då. Hur lång är den här rackaren? Så kan ni kika in formen om ni vill ha lite grejer sådär på betesspecial.se. Så ses vi någon annan gång. Någon annanstans kanske. Nu ska jag åka och fiska. Hej då!